If I would be the angel in love, I would be your angel. Ibland måste man tänka sig för. Man måste verkligen tänka sig för. Man måste även tänka sig för vad man tänker. Och när man svarar andra, eller när man hör någonting som går emot någon annan, då bör man verkligen tänka sig för innan man svarar eller säger någonting elakt. För en sak jag har lärt mig den hårda vägen den här resan är att när du uttalar orden eller tänker orden av elakheter mot andra människor, då blir det karma. För karma har vi överallt. Och karma går åt båda hållen. Och det vi själva önskar någon annan, om det är djävulens väg, då är det helt garanterat att det kommer tillbaka på ett eller annat sätt. Så ibland måste man tänka sig för. Och man måste tillåta sig själv att alltid gå i det goda. So if I would be an angel, I would be an angel in love. And I would love you so much. I would love you from the moon and back. And I would love you with the biggest of hearts. And I would never stop. Jag tror att den här vägen av att alltid gå vidare. Och jag tror att den här vägen av att alltid tro på framtiden, att alltid se det ljusa, men att våga sluta övertänka, att våga tillåta mig själv att alltid tro på det jag inte kan se. Allt behöver inte vara logik, allt behöver inte vara nedskrivet på papper för att man ska tro på det. Livet kan ha så mycket mer om vi bara vågar släppa och vågar säga till oss själva: jag älskar och jag kommer att fortsätta älska, no matter what. Och ibland måste man tänka sig för ibland så tar man det snabba beslutet. Det där beslutet som man så jävla mycket ångrar sen efteråt. För när vi gör det, då gör vi ofta det med huvudet. Och hur många otaliga människor har inte jag känt över mina år som jag har funnits, som tänker, pratar och gör allt med huvudet. Och hjärtat, det gör vi gömt så långt bort vi kan. Been there, done that, and not doing it again. Så ibland måste man tänka sig för. Man måste tänka sig för vad man säger öppet, vad man tänker och hur man tänker det. Idag så har jag slutat. Jag har slutat att ge de där dåliga tankarna. Jag har slutat att kommentera i huvudet när jag ser något jag inte tycker om. Istället så tänker jag: Jag hoppas att den personen får något gott utav det den gör. Och då spelar det ingen roll hur mycket elakt det kan vara. För livet är så jävla kort. Så om vi inte går efter vad vi vill ha, om vi inte tror på det vi vill tro på, då missar vi det så mycket. Jag önskar det i så många år att jag skulle få en specifik födelsedagspresent varje gång jag fyllde år. Jag önskade i så många år att enda jag skulle få var ett sms där det stod: sitta, grattis på födelsedagen. Men det kom aldrig. Den önskan, den kom aldrig. Och nu för tiden, då tänker jag så här: det gör ingenting. Det är helt okej. För du kommer alltid att fylla år samma dag, samma datum varje år ända till den dagen du dör. Och livet,
Det är för kort att gå och önska saker som du inte kan göra något åt. Istället så önskar du saker som du vet att du kan göra något åt. Och du ser till att de händer. Och ibland så måste man tänka sig för. För när man inte gör det, då tar man för snabba beslut. Och så gör man saker som man sen får ångra. Saker som man inte vill ha på sitt hjärta. Saker som gör ont igen. Saker som man får övertänka. Och karma. Karma kommer alltid att hända åt båda vägar. Oavsett du vill det eller inte. Så min tanke när jag vaknar, den är alltid, idag ska du göra ännu godare än vad du gjorde igår. Och det har tagit mig så här långt. Jag tror så starkt på att alla ni där ute, som jag vet fortfarande önskar mig allt helvete jag kan få. Men jag har varit bort allt helvete jag kan få. Istället har jag valt allt det goda. Allt det där som jag har sagt i så många år. Som ni fortfarande inte fattar att jag kommer att fortsätta säga. För min sanning, det är min sanning. Hur jag upplevde det. Det var så jag upplevde det. Och det kommer jag inte sluta prata om. För det har lett mig till det jag är idag. Och det kommer att leda mig vidare till det jag blir imorgon. Jag kommer att ta allt det där som jag samlat på mig de här åren. Och så kommer jag fortsätta vända på det. Se gott, tänka gott. Och tänka att alla kan. Alla kan. Oavsett vad. Och du. Du kommer fortfarande vara den personen det handlar om. Jag tror så starkt på att bara så där så hoppar vi ur skiten vi sitter i och går in i någonting så vackert. Jag tror så mycket på att bara det där lilla leendet som jag vet att jag tycker så mycket om. Det räcker för att hjälpa mig ett steg vidare och ett till och ett till. Och bara så där. Så fortsätter jag vara precis lika envis som jag alltid har varit. Och bara så där. Så fortsätter jag älska det jag alltid älskat. Och bara så där. Så gick jag vidare. Och bara så där. Så fortsätter jag berätta det jag vill berätta. Puss och kram. Yeah.